Hej, hej! Jag håller på att hänga upp dessa i granen. Det är en pappersstrut. Du kan fylla dem med nötter eller andra julgodbitar. Vi ser dem fina ut på granen. Jag ska visa hur du kan göra en helt egen i våra fyra enkla steg. Vi behöver bara kartongark och det du skulle vilja dekorera struten med. Jag tänker använda några fina guldstjärnor, lite tunnare tygband, tejp och en penna. Börja med att rita ut formen på struten, så här. Använd hörnet på pappret och rita en halvcirkel. Lämna lite mellanrum för fliken som vi ska fästa ihop sidorna med. Och så ritar vi en remsa på ett papper i en annan färg. Det kommer bli hängaren. Sen ber vi en vuxen att klippa ut alla delar åt oss. Vik halvcirkeln till en strut och tejpa ihop sidorna. Och sen fäster vi hängaren. Nu kommer det roliga. Vi dekorerar. På den här struten sätter vi lite fint tygband på överdelen. Och en massa guldstjärnor. Men du kan ju dekorera precis som du vill. Använd fantasin. Visst blir det fint? Om du vill se de fyra enkla stegen en gång till, gå till disneyjunior.tv. Ju fler vi gör, desto bättre. För då kan vi sprida ut dem på granen. Och så blir det nästan som en liten skattjakt. Där vi kan leta efter godbitar mellan grenarna. Kom, vi testar! Där! Jag ser fram emot att se er snart igen, när vi ska göra fler fina prydnader till vår julgran. Vi ses så länge!